Lukas 7:36. Då står det så här. En av fariséerna bjöd hem Jesus på en måltid. Och han gick hem till farisén och lade sig till bords. Att de lade sig till bords, det var en grekisk sed egentligen som man tillämpade ganska mycket i Israel. På grund av inflytande från Grekland, Rom och så vidare. Och då låg man till bords, det gjorde man inte, men man låg till bords när det var festlig sammankomst. Och så åt man, stod ett lågt bord på det sättet. Men det var inte det som var poängen. Men det intressanta är det, han bjuder hen honom. Ni vet, det finns kall gästfrihet. Och så finns det varm gästfrihet. Att säga någonting att det är gästfrihet, det säger egentligen inte så mycket. För det finns olika bevekelsegrunder och motiv bakom gästfriheten. Så är det med oss människor. Kommer man aldrig ifrån. Den varma gästfriheten, den är ju sån att man bjuds hem till några människor som tycker att det är trevligt att man får, att man får komma. Va? Man känner en värme och en gemenskap. Va? Det är den varma gästfriheten. Va? Här blev Jesus utsatt för den kalla gästfriheten. Den är intressant också. Hur är den kalla gästfriheten då? Jo, den kalla gästfriheten är så att man blir hembjuden för att ska kolla vem man är. De ska kolla om det står rätt till. Om man är PK eller inte, som det heter då, politiskt korrekt. Och så vidare. Va? Men det är den kalla. Och då granskas det hela tiden. Och man känner det är en kyla i luften. Va? Det kände Jesus här. Jag är helt övertygad om det. Han kände att han var hembjuden till farisén för att de skulle kolla hur han var. Stämmer det med vad man säger att han är? Stämmer det att det är det? Alltså man skulle kolla honom. Inte det, åh halleluja, nu bjuder vi hem Jesus. Det var inte så alltså. Utan det var detta, nu ska vi kolla vem man är. Om man håller måttet. Ja, man håller måttet. Det är du. I modern form så finns det ju en kall gästfrihet där man kommer hem till någon människa och de ska berätta alltid hur bra de är. Hur mycket de har åstadkommit i sitt liv. Och så vidare. Ibland så blir jag hembjuden. Kalla gästfriheten. Och de berättar hur många examiner de har haft och hur mycket de har gjort för Gud och så vidare. Men man känner, vad gör jag här? Är det för att lyssna hur fantastiska de är? Det kan de ju berätta ändå. Utan en massa mat. Det är också den kalla gästfriheten. Förstår du? Det här, så att när man säger att det här är gästfritt. Ja, det säger egentligen ingenting. Det beror på vilket motiv som ligger bakom saker och ting. Ja, där sitter de nu. Eller låg. I godan ro. Och så händer det här oförutsägbara bara. Det som ingen hade beräknat överhuvudtaget. Vad är det som sker? Jo, det är det här. Nu fanns i staden en kvinna som var en synderska. Och det innebär att hon var en synderska. Hon kunde alltså inte gå till synagogen. Hon fick inte komma dit. Till samlingarna, till de möten som var. Och hon fick definitivt inte gå till templet i Jerusalem. Under inga omständigheter alltså. Det står inte vad det var för synderska, men det kan ha varit så att de var utnyttjade olika män och så vidare. Va? Som var tyvärr i olika byar i Israel på den här tiden också. Det var äktenskapsbryterskor och så vidare. Va? Som var. Va? Och Jesus säger det att skökor och publikaner ska komma före till Guds rike, ni säger han åt fariséerna. Va? För det fanns ju det. Och det kan vara så att hon höll på med sån verksamhet. Va? När hon fick veta att han låg till bords i farisén. Alltså de berättade i byn att Jesus var där hos farisén i huset där va. Det hade hon fått reda på. Låg till bords i huset. Kom hon dit med en alabasterflaska med balsam och ställde sig bakom honom vid hans fötter och grät. Hon var inte alls bjuden. Så här människor bjuder man inte vet. Det är bara Herren som bjuder sådana människor. Inte människor. Nej. Och det här är byn, det blir ju det här det blir fullständigt
fullständig förvirring här. Här kommer hon inrusande, ställer sig vid Jesu fötter och tar och gråter och tar en alabaska flaska och smörjer honom mitt framför alla de andra. Det är inte klokt. Hon bryter alla regler. All konvenans. Får man bära sig åt så? Nej, det får man inte. Men ni vet, när längtan och törsten blir som störst, när längtan efter han som är längtan han som kan förlösa mig från allt, när den längtan och den törsten blir så stor, då hoppar man över allt för att nå honom. Då händer det någonting. När elden brinner i en, att jag måste möta honom, han måste förlåta mig, han måste upprätta mig, det finns ingen annan än här. Då bryr man sig inte om vad folk säger runt omkring, vad de tycker och vilka de är och vilka de inte är. Men då rusar man. Man rusar. Problemet med stora delar av svensk kristendom är att vi rusar inte längre till honom. Det är distans. Jag vet en sak, Herren vill bryta den distansen. Han vill bryta den distansen så att han får äga oss. Så att vi har honom i våra hjärtan med en eld som brinner hela tiden. Ja, men säger du, det blir som, ja, men jag har ju gjort så mycket för Herren. Ja, men det var ju inte det, utan det var relationen till honom. Ni vet, vi kan ju inte stå och visa upp någonting för honom egentligen. För har vi gjort något bra så har han använt oss till detta. Det är inte vi själva överhuvudtaget. Med mig själv. Ja, men jag ber så mycket. Ja, hur kan du göra så? Hur kan du be så mycket? Ja, det är för att den helige ande manar dig att göra. Därför ber du. Ber ju inte i ditt eget kött. Då blir det ju ingenting. Det är bara att dra ner rullgardinerna. Göm er allihopa. Det går ju inte. Utan det är genom Herrens kraft det handlar om, va? Och när ni bön och fasta går, varför gör man sånt? Ja, det är för att Herren ska komma och för att han ska undervisa om vad ska vi be? Herre, lär oss att be. Hur ska vi be? Hur ska vi gå vidare? Vi har bett så mycket i så många år och vi har bett alla böner. Men nu måste du komma med din ande och undervisa oss. Hur ska vi be? Hon började väta hans fötter med sina tårar och torkade dem sedan med sitt tår. Och hon kysste hans fötter och smorde med sig. Alltså, det är så, alltså vilken scen egentligen, va? Hon måste ta på honom, va? Hon måste göra allt det här, alltså. Och hon gråter samtidigt. Hon gråter av två anledningar, tror jag. Den ena anledningen är det är han som sitter där. Och gråter över förmånen över att få möta honom, att få vidröra honom. Men hon gråter också över sitt eget liv, att hon är en synderska. Och i det mötet så sker denna enorma starka relation mellan dem. Det var en gång när jag bodde i Stockholm, det några år sedan. Jag var ute ibland på gator och torg ute i Vällingby, som det heter. Jag hade en nattvandring då, så kom det en kvinna där förbi och så. Och hon var väl ungefär som den här synderskan. Så frågade hon då, ja, vem är du? Jag sa, jag är präst. Jag har hört att ni har börjat avskaffa synden i kyrkan. Så. Säger du det? Säger du på vem man pratar med? Så. Tror du att det har blivit så? Då pratar du med fel person, sa jag. Alltså med mig. För den är lika, tyvärr lika förekommande. Så, men du vet, vad ska en sån som jag ta vägen om synden är avskaffad? Så. Det finns ju ingen förlåtelse. Ja, just det. Hon hade fattat mer än många som sitter i en kyrka, vet ni.
Hon hade fattat med. Vad hade hon fattat? Hon fattat det. Om det inte finns synd finns det ingen förlåtelse och försoning. Men genom att jag är en synderska så kan jag få förlåtelse när jag kommer till Jesus. Det hade hon förstått. Hon fick ta emot Jesus också på plan där. Va? Det var som är här. Därför att hon sa det, att jag är förtvivlad. Om ni avskaffar synden, vad ska jag ta vägen? Vad ska bli mitt liv? Va? Vad ska jag ta vägen? Det tänker de inte på, teologerna Uppsala och Lund här. Va? Avskaffar man synden, då ger man vad då för någonting? Man ger stenar istället för bröd till barnen, som det står. Man ger en orm istället för och ger istället för ett ägg, och man ger fördömelse istället för en helig ande. Det är vad som sker. Stå i lärva. Och då förstår vi alltså, det är just genom att visa på att synden är en realitet som det finns försoning och förlåtelse i Jesus Kristus. Det går inte att avskaffa synden, det är att fördöma människor. Man tror att man gör en välgärning. Man tror att då ska det öppnas upp och då ska människor komma. Nej, då tänker syndarna så här, vad ska vi då gå? Vad ska vi ta vägen? Ja? Ska vi gå och gömma oss någonstans? Nej, men det finns en som kan förlåta. Och det finns en som älskar dig mer än du kan tro och förstå. Och han kan upprätta dig och avläsa dig all din synd, skuld och skam. Så är det. Det är vår frälsare och försonare. Det är den uppståndne Jesus Kristus. Farisén som har bjudit in honom och såg det och sa för sig själv. Han sa inte det högt. Hade han varit en profet, alltså Jesus, så hade han vetat vad det är för en kvinna som röver honom. Att hon är en synderska. Nu är det så här, problemet med Jesus, han vet att det är en synderska. Det är just därför han får röra vid honom. Det är just därför. Men det är intressant att vad farisén tänker på här, det är ju detta, att han var en profet och skulle han inte låta att hon skulle röra vid honom. Och att han skulle avvisa henne på en gång och sagt, ge dig väg härifrån. Du stör vårt fira sammankomst. Men han gjorde inte det. Men han vore en profet. Jag skriver att Jesus är profeternas profet. Det finns ingen så stor profet som Jesus. Han profeterar om hela den här världen ska gå en gång i tiden. Kan vi läsa om i Guds ord? Kan läsa om det i evangelierna? I uppenbarelseboken där Jesus ger sin vision på saker, genom vision till Johannes. Så han var profetens profet. Så säger han, om vore han profet så skulle han väl se vad det var. Ja, det är klart han såg vem det där var. Problemet är att han ser också vem Simon är. Så gick det. Han vet också vem jag är. Han vet vem du är också. Så är det med honom. Trots allt så älskar han oss. Inte tack vare. Trots allt så älskar han mig till och med. Inte tack vare, så är det. Då sa Jesus till dem, Simon, jag har något att säga det. Han svarade, mästare, säg det. Två personer står i skuld till en penningutlånare. Den ena var skyldig 500 denarer och den andra 50. När inte kunde betala, efterskänkte han skulden till den båda. Vem av dem kommer att älska honom mest? Ja, det är ju en ganska logisk svar på den frågan egentligen, eller hur? Simon svarade, den som har fått mest efterskänkt antar jag. Jesus sa, du har rätt. Den som var 500 denar, en denar var alltså ungefär en dagslön. Han var skyldig ungefär närmare 2 år och den andra var ungefär 1,5 månad, va? Om man räknar ut på det sättet. Så det är klart att den som fick mest efterskänkt blev ju till sig och upplevde större glädje än den som var lite efterskänkt. Och det är samma sak med det. Om man inte ser sig själv som någon syndare av rang,
Vad händer då? Ja, då blir man som den som fick 50 denarer efterskänkt. Det blir inte så stor glädje över att man får förlåtelse. Men vet man med sig att man är ett helvetets barn och får förlåtelse och upprättelse? Ja, då blir det på ett annat sätt. Då blir det, man vet att det är en fest i himlen. Änglarna, för varje syndare som omvänder sig, gläder sig i himmelens änglar. Helt fantastiskt. Och själv så flyttar den heliga ande in. Och glädjen strömmar ut därför man försonar och förlåten. Man fick så hela allting efterskänkt. Ja, sedan vände sig mot kvinnan och sa till Simon: ser du den här kvinnan? Titta på henne nu då. Gör det nu. Då säger han så här: när jag kom in i ditt hus gav du ingen mer vatten för mina fötter. Men hon har vätt mina fötter med sina tårar och torkat dem med sin tår. Alltså det intressanta är att Simon farisén visade inte ens vanlig hyfs. För kommer en gäst på den tiden in så satt man i vatten till fötterna och man skulle också torka fötterna. Varför det? För att visa sin gästfrihet. Därför att det var dammigt om man gick med sandal. Men han satt inte fram med vatten till Jesus. Det visar också, det är en mycket kylig gästfrihet alltså. Mycket kylig. Man alltså inte ens bete sig på ett hyfs som alla skulle ha gjort på den tiden. Det gör man inte. Det är för att de har tagit dit honom och får granska honom. Efter ett tag ska de säga: ge dig av härifrån, du passar inte in i vårt gäng. Därför har de inte välkomnat honom. Men då kommer en kvinna som är en synderska och vätter hans fötter och torkar dem med sitt hår. Alltså, och hennes handlingar där, att hon är fullständigt undergiven frälsaren. Det hon visar. Det är han som är mästaren. Det är han som är frälsaren. Va? Alltså hon visar genom att hålla gösa upp på med honom. Det är han. Du är allt för mig. På det viset. Du gav mig ingen hälsningskyss. Men sedan jag kom in har hon inte slutat kyssa mina fötter. Det var också tillhör att man gav en hälsningskyss att man var varmt välkommen. Det gör man fortfarande i Östeuropa på en del sätt. Men i alla fall. Varför? Det är för att visa att du är välkommen. Du är en gäst i vårt hem. Du är här. Vi delar den gemenskap med. Nej, man gjorde inte det. För man delar inte gemenskap med honom. Men hon har kysst hans fötter. Och vi tycker, ja men det här är ju extremt. Moderna västerlänningar. Så här. Nej men alltså, det är ju inte en kvinna som kysser hans fötter hela tiden. Men vad gör man när elden brinner? Va? Vad gör man när det är han? När jag bara längtar att få röra vid honom. Längtar att få vara med honom. Vara med honom dag och natt. Han som är frälsaren. Han bor i mitt hjärta. Och jag vill att han ska bo där för alltid. Och en gång ska jag få se honom ansikt mot ansikt. Det är klart att då kan det bli att man får kyssa hans fötter. Det är undergivenhet att hon underordnar sig honom. Har vi underordnat oss frälsaren och mästaren? Det är ju frågan det. Det är en rannsakningsfråga. Har vi underordnat oss mästaren? Ni vet, det är en överlevnad för svensk kristenhet här. Har vi underordnat oss mästaren och frälsaren? Eller sitter vi med egna idéer hela tiden? Istället för att se vem är han. Hur ska jag få mitt liv förvandlat av dig? Eller be honom, jag tillåter att du förvandlar mig så att jag blir som du vill att jag ska vara. Va? Och det är samma sak med församlingen. Vi säger till Herren, förvandla vår församling som du vill att den ska vara. Som du vill, inte vi vill att den ska vara, utan hur du vill att den ska vara. Och sänd hit människor som vi får visa på dig vem du är. Så att du blir herre och mästare i deras liv, i våra liv.
Du smorde mitt huvud med olja, men hon har smort mina fötter med balsam. Samtidigt så är det så, det är precis som Maria, alltså Lazarus och Martas syster. Hon smorde också i Johannes 12, hon smorde honom men också med dyrbar balsam som här. Och det är ju också ett profetiskt tecken på att han är den smorde. Därför gör de det. Alltså han är den smorde, han är Guds smorde. Messias, alltså Messias betyder en smorde på hebreiska och Kristus på grekiska. Alltså han är en smorde, det är han som det är. Det är han som är smord av Herren att vara världens frälsare, av Fadern. Och den helige ande, vi gör honom levande för oss idag genom ordet. Så här ser det ut. Och det är ju så när jag säger Johannes 12, då säger Judas Iskariot, som är en nyttotänkare. Han säger, kunde inte ha gett de här pengarna, sålt och gett de fattiga. Va? Det låter ju bestickande, eller hur? Men han var en tjuv, så han tog av deras gemensamma kassa, så det var ju ingen vacker bild bakom. Va? Men alltså förstår ni, det är det här. Va? Vad är det för nytta att de smörjer honom på det viset? Det är att han är den smorde. Och ser man inte här så är det fullständigt meningslöst att de smörjer honom. Men inför Herren och inför den som är troende så är det en profetisk tecken på att han är den som skulle komma. Därför gör de här kvinnorna det på det sättet. Va? Därför säger jag dig, hon har fått förlåtelse för sina många synder. Där kom det. Hon har fått förlåtelse för sina många synder. Alltså det är brutit syndens liv fullständigt. Hennes liv. Hon har fått förlåtelse för sina många synder. Var hon det hon strävade efter? Ja, delvis. Men hon strävade mest, det var för att möta honom. Och frukten av att möta honom är att hon får syndernas förlåtelse för hennes många synder som hon har gjort. Hon är inte längre en avskyvärd synderska utan hon är en älskat barn i Jesus Kristus. Trots vad hon har levt, trots vad hon har gjort. Det är därför, och så, hon har fått förlåtelse sina synder därför att hon visar så stor kärlek. Men den som får lite förlåtet älskar lite, säger Jesus. Ja, alltså man kan ju tycka att jag behöver inte så mycket förlåtelse. I alla fall inte sämre än de andra, vilka de nu är. Men så är det, vi behöver mycket förlåtelse allihopa. Under hela vårt jordeliv här på det sättet. Ingen är perfekt. Det finns inga perfekta människor. Tror de det så lever de med självbedrägeri av värsta sort. Andligt högmod. Utan det är detta. Den som har fått mycket förlåtelse älskar mycket. Älskar oss och Jesus. Och ni vet, kärleken, den kan man aldrig säga, är den nyttig? Den är inte nyttig. Den bara är. Det är för att möta honom, det är det stora miraklet egentligen. Möta den levande guden. Och det är ju det här landet behöver så mycket. Varför, när vi hörde vittnesbörden, varför håller Sveriges regering på att gå bort från Herren? Alltså de gör ju det. Varför det? Därför man inte mött honom. De tror att det är en seriefigur. Jag tror att det är någon myt från 2000 år tillbaka. Jag menar, vi kan ju bara läsa i vissa kristna tidningar. Ja, jag har gjort upp mina gudsbilder. Vad är det för babbel? Gudsbilder? Det är nog egna avgudar de hittar på i köket. Va?
Det finns ju bara en Gud, och det är, och vad har vi för bild av Herren? Det är Jesus Kristus som är Guds avbild. Vi är Guds avbild, men han är Gud, har blivit människa, Jesus Kristus. Det är att Gud har fått ett ansikte i Jesus Kristus. Det är där det handlar om. De andra bilderna kan vara avgudar i Jesu namn. Man hade en utställning i Göteborg, 52 olika bilder, Guds bilder. Jag sa, det är bara nys, det är bara trams alltihopa det här. Det är avguderi. Och det hjälper inte när man hör det här. Ja, tänk, vi har en minister som ber. Ja, vad ber han till? Vilken Gud ber de till? Ja, sin egen Gud. Eller ber dem till den sanne frälsaren? Det är det som är frågan. Det finns många människor. Jag har aldrig mött någon människa som inte tror. Alla människor är troende, men vad tror de på? Tror de på sig själva? Ja, det var ju förskräckligt. Tror de på staten? Tror de på partierna? Tror de på journalistiken? Vad tror de på för någonting? Jag vet vad jag tror på. Jag tror på Herren. Jag tror på hans ord och Herren. Sen har jag en hustru som jag också tror på. Men jag tror mer på Herren än jag tror på henne. Så är det. Vet ni varför? För hon är människa precis som jag. Och hon tror mer på Herren än hon tror på mig. Och det, så det är bra. Det är riktigt bra. Mm. Så ser det ut, va? Hon vet att jag kan inte uppfylla allt som hon önskar. Det kan inte jag, för jag är en dödlig människa. Visserligen bor den heliga ande i mig. Men det finns en Herre som kan tillfredsställa alla hennes djupa behov. Precis som hos mig och precis som hos dig. Det finns ingen annan som kan göra det, va? Och det var det som den här kvinnan upptäckte här. Då började det andra. Brodtjänsterna frågar sig, vem är han som till och med förlåter synder? Ja, nu börjar de på vakna upp. Vem i hela friden har vi bjudit hem här, va? Vad är det för någon som sitter här och förlåter synder? Mysko alltså, alltihopa. För de vet ju, de har lärt sig det, att det finns bara Gud som kan förlåta synder. Problemet är att det är Gud som ligger där. Det är så. Det är frälsen som ligger. Därför kan han förlåta synder. Men de säger, vad konstigt, det är karn från Nazaret som vi har hört. De hade inte en aning om han föddes i Betlehem, för de har inte brytt sig om skrifterna. Men i alla fall, och så vidare. Hur kan han göra sånt? Hur kan han förlåta? Vem tror att han är? Ja, problemet är att han tror inte alls på vem man är. Han vet vem man är. Då så är det. Alltså det är ju lite komiskt, hela situationen är ju komisk, va? Vem tror han att han är som sitter där eller ligger? Ja. Men Jesus sa till kvinnan, din tro har frälst dig, gå i frid. Och alltså just det här, din tro har räddat, vad är hon tror? Hon tror på honom. Hon tror på honom, att det är han. De frågar, vem är det som ligger här? Hon säger, din tro har frälst dig. För hon vet, din tro har frälst dig, gå fri. Du är löst från allt skit. Du kan gå med dig. För jag är med dig och jag kommer att bo i dig. Och en dag när jag kommer åt dig kommer du att vara med mig. Det är helt fantastiskt alltså, va? Man kan läsa en sån här text, det var intressant. Men det är ju såna djup i det här som Jesus förmedlar. Och det hon får upptäcka, de andra sitter och frågar, vem har vi bjudit hem? Ja, det kan man ju undra. Därefter vandrade Jesus genom städer och byar, åttonde, och förkunnade evangeliet om Guds rike. De 12 var med honom, och även några kvinnor som hade blivit botade från onda andar och sjukdomar. Maria, som kallas Magdalena, eller Magdala som orten hette, från henne hade han drivit 7 onda andar farit ut. Och Johanna,
hustru till Herodes förvaltare Kuses, samt Susanna och många andra som tjänade med vad de ägde, så de gav bidrag. Men de här kvinnorna gjorde inte det, de var med honom. Och det intressanta är att vi tänker ju oftast på de här 12 lärjungarna, eller 12 apostlarna, hur de är. Men han är också kvinnor som följde med honom, som inte var apostlar, som inte var lärjungar på det här sättet. Men varför följde de med? Det är för att de älskar honom. Inte på ett sexuellt sätt. Det är ju sånt som är nu för tiden. Direkt man säger då ska det vara sånt där inslag. Men det var inte det. Utan de älskade honom därför att han är frälsaren. Och han är frälsaren. Det finns ingen annan här i deras liv. Därför följer de honom. De följde honom med de här kvinnorna än vad de 12 lärjungarna hade gjort som han hade utsett. För de tvivlade mer på honom än vad de här gjorde. Det är också intressant. Jag ska sluta med att säga att vissa saker. Det fanns 3 Marior i Nya Testamentet. De hette Maria alla 3. Som egentligen inte hade någon kallelse på ett sätt. Eller någon tjänst på något sätt. Och det var Maria från Magdala. Det var Maria, Lazarus och Martas syster. Och det var Maria Jesu mor. Ja, hon hade ju en uppgift att föda frälsare för sig. Men de här 3 hade egentligen ingen framstående roll på något sätt. De hade en sak, och det var att vara med Jesus. Och de förstod honom mer än vad lärjungarna gjorde många gånger. Och det har att göra med när lärjungarna sprang och gömde sig då. När han hade blivit korsfäst då. Och Josef och Arimatea, de hade lagt honom i en grav. Då sprang de lärjungarna, kararna, och gömde sig. Vad gjorde de? Ja, de gick dit på första veckodagen, alltså på söndagen. Till graven för att ge honom den sista tjänsten. Men då var stenen bortrullad. För att han hade uppstått, deras herre och mästare. Och när Maria från Magdala möter honom, så tror hon att det är trädgårdsmästaren. Och det intressanta är att den första han uppenbarar sig för som uppstånden är Maria från Magdala. Varför det? Därför att han var hennes liv. Och när han dog, så upplevde han att hon själv dog. Och så är hon den första som möter honom, som får livet tillbaka. Och så får hon gå och vittna, och då säger de andra att det är kärringprat. Ja? Och Jesus går till rätta med dem och säger: vilken halsstarrighet är att ni inte tror på vittnesbörden, säger han till lärjungarna. Men de här kvinnorna, Maria från Magdala och Maria, Lazarus syster, alltså de, på något vis så finns de bara till för honom. De har ingen utåtryckta missionskallelse. De har inte gå ut ur alla folk till lärare. Utan de har det att bara vara till för honom. Det finns ingen teologiutbildning för det här, kan jag berätta för er. Så det är ingen det du kan ansöka om en sån kurs. Att bara vara till för Jesus, finns inget sånt. Kan du titta på det går inte att få något sånt. Men nu ska jag berätta en sak till för dig. Sådana här människor finns det idag också. Det finns människor som Herren bara utser för att bara vara med honom. De lever oftast ett fördolt liv med Jesus. Men jag ska berätta en sak för dig. Det är oftast kvinnor. Och de lever ett fördolt, men ett liv som påverkar resten av kristenheten. Därför att de vill bara umgås med honom och ingenting annat. Därför att han vill ha något för sig själv, Herren, idag också. Där de sitter och tillber honom och upphöjer honom bara för den han är. Sen finns det andra bönetjänster, det vet jag också. Men det här är en mycket viktig sak för att det ska också bli förändringar.
det är att han får vara i centrum, att han får sitta på tronen i församlingen. Och till de här församlingen så påverkar det enormt mycket, kan jag berätta för. De blir inte omtalade i världen idag eller i tidningen Dag eller på någon kristna tv-kanaler. Varför det? Ja, de är ju inte sådana som ropar halleluja, nu har vi en bönekonferens här. De är inte sådana, vet ni. De tillhör inte det gänget, utan de gör det i fördolda därför att Herren vill det. Och de upphöjer honom, men de påverkar enormt resten av kristenheten genom detta, därför att han blir upphöjd och han får sitta på tronen hela tiden. Sån är han. Och han vill inte heller att de ska flaxa i tv och tidningar, utan det här är fördolda verkstaden. Men det påverkar enormt mycket för andra. De här Maria från Magdala, Maria, Lazarus och Martas syster. Den här kvinnan här, hon kanske kommer att tillhöra honom. Så jag läste om här. Det är intressant om här, han bryr sig inte om din bakgrund. Skulle han göra det, då skulle inte jag stå här. Då skulle jag vara förpassad till någon soptipp någonstans. Men så är det inte. Han bryr sig inte om bakgrunden. Utan han säger, vill du tjäna mig? Vill du tjäna mig? Vill du gå med mig? Jag upprättar dig, jag förlåter dig. Och du som lyssnar på det här nu idag, jag ska bara säga att du som inte tror det om det någonting. Du vet, Jesus, han vill att du överlåter ditt liv i hans händer. Så att för det första så att han blir herre och mästare i ditt liv. Och han vill ge dig också en nöd för ditt eget liv. Så att han tar ifrån dig skuld och skam och synd. Och du som har varit med ett tag, till dig säger han, du ska inte se ner på dig själv. Jag vill tända dig på nytt. Du har brunnit en gång, men det har svalnat och det har blivit ljummet. Men säger Herren, jag ska tända dig på nytt. Det ska brinna en eld i ditt innersta för det här landet och för mitt rike och för mitt heliga namns skull. I Jesu namn. Amen.